Hör ni mig nu? Kan det vara ljud nu, tro? Standard. Hör ni mig nu? Är det ljud? Ja, okej. Ja, men vad bra. Då behöver jag inte skriva någonting. Nej, det var lite felinställt där. Jag hade lite bråttom när jag skulle igång liven här. Ja, på ljud. Bra. Snyggt. Ja, men då är vi igång. Det blir lite tokigt så här ibland. Japp. Lite halvtyst. Okej, men funkar. Skumt att det är så där idag då. Jag vet inte varför det blir tok. Vi ska se här om jag... Ja. Det är nog konstigt där med källor. Var jag tar ljudkällan ifrån. Så kolla en grej till. Oj. Så vi får upp den där. Vi ska se. Bra ljud hos mig, Bjarne. Okej. Ja, men då kör vi på det. Då kör vi på att det är bra ljud. Då slipper vi hålla på och mecka med. Så. Ja, men gött. Då ska vi se här. Bra. Ni hör mig, ni ser mig. Yes, och vi är igång. Ja, ni som inte har varit med på en live förut, så brukar jag köra lite då och då. Jag brukar ha på onsdagar klockan 8. Men vi är bortresta på onsdag. Så då valde jag att, men jag kör här på måndagen istället då. Bra. Och som sagt var, vi kör till klockan 9. Klockan 9 kör vi, och här får vi liksom ställa alla sorters frågor inom husbilslivet. Jag brukar säga det att det finns inga dumma frågor, utan det är bara att fråga vad som helst utan att känna sig på något vis dum eller någonting. Så att fråga om, jag brukar jämt dra det, varför är vattnet brunt för när det är skitigt typ? Ja, men det är en jättebra fråga. Nej, men förstår ni? Det är bara att fråga. Och vill man veta någonting så bör man ju fråga för att kunna förstå och så vidare. Så här på vår kanal så vill vi att det ska vara så. Yes, men vad jätteroligt att det var ju riktigt bra att det inte var några ljud, för nu ser jag vad ni har skrivit och vilka som är med ikväll. Jättekul. Och ni som inte är med får gärna skriva ett hej bara. Som sagt var, jag har inget tema för idag, utan det blir vad vi gör det till. Och som jag skriver i aviseringarna, kom gärna med lite frågor. Alltså klura lite inför en live om ni hade tänkt vara med. För alla gav vi undra saker. Och det brukar bli så att i slutet av liven vid 29, kvart i 9, ja, då har vi kommit igång med diskussionen. Det brukar ofta vara så. Så att börja gärna att skriva frågor här. För jag tar er en efter en uppifrån och ner och hälsar på er och tar era frågor steg för steg. Och så. Som ni ser där först, som jag lämnade medlem på vår kanal, jag lämnar en liten länk där. Det är om ni vill bli medlemmar på vår kanal, vilket innebär lite olika förmåner. Så att vill ni kolla lite mer noggrant vad det innebär och vad man har för förmåner, så klicka på den länken som jag lämnar i kommentarerna bredvid, längst upp i början av liven där.
Lite info bara. Yes, ja, vad har ni för väder hos er? Det är ganska, vi ska ju åka neråt här på onsdag i landet till Sörmland. Och där nere är det barmark. Här har vi faktiskt vinter fortfarande. Det är mycket snö här uppe. Och jag hörde ja det var väl förrgår eller igår, att det blir barmark runt söder om Hedemora ungefär. Där brukar det liksom plana ut och bli barmark. Så jag tänkte på det, vad har ni för väder hos er? Vart kommer ni ifrån? Jag känner ju igen många namn här liksom, vilka jag kommer hälsa på er senare också. Det som jag tänkte också, där ni ser, det är några som har kommenterat, och som Per-Erik Nordin till exempel har en liten stjärna där. Jag ser direkt då, han har ett medlemsmärke, han är medlem hos oss, vilket är jättekul, Per-Erik. Vi har haft lite mailsnack och så vidare. Och det är ju det här som är att jag vill gärna liksom komma och lära känna er lite bättre. Ha lite spontana livestreamar med just medlemmar. För att, ja, komma närmare varandra. Så är det. Så att vill ni titta lite mer på medlemskap så får ni gärna klicka på länken där. Yes. Nej men som sagt, vi håller på till klockan 9. Vi har inget speciellt tema idag. Fråga om allt möjligt inom husbilsliv, litiumbatteri, teknik. Vad har jag för erfarenhet med husbil? Ja, det kan vara vad som helst. All Powers. Vi är ambassadör i Sverige för All Powers. Vad är All Powers? Ja, det är de här power stations som man kan ha som en kassett med sig. Små till jättestora. Vi har gjort alla tester vi kan göra och lagt ut på YouTube angående All Powers Power Station. Och jag märker att det är många som handlar just nu. Vilket, ja, vintertiden här nu, det är ju allt ifrån Home Backup Power, stora pjäser som kan drifta mycket i hemmet, till husbil. Och när vi är inne på All Power så kan jag ju nämna det att jag brukar alltid säga det att den optimala Power Station som jag gillar att ha med i husbilsliv är ju All Powers R1500. För den har en uteffekt på 1800 watt och då täcker den mycket från airfryer till kaffekokare och så vidare. Bra, nej men så, kom ihåg, det blir vad vi gör det till, och det är inte jag kan svara på, det brukar vi lösa inom gruppen. Det är alltid någon som har kunskap eller information, och det är det här som jag gillar. Jag är bara katalysatorn. Det blir vad vi gör det till, och det brukar bli jättekul. Så får vi se vad vi hamnar i för, det är alltid lika spännande, vad vi hamnar i för kategori i diskussioner när det gäller husbilar. Är det teknik, är det resmål, eller är det allmänt fukt i husbilen, eller vi får se. Yes. Men jag börjar hälsa de som har skrivit här på i kommentarfältet här, hälsar välkomna. Bjarne Lundgren, tjena! Hallå Bjarne! I allt väl nere på västkusten. Yes. Vi ska ju ta en liten recap med din inverter som höll på att strula tydligen. Vet inte vad det är, men vi ska ju självklart få ordning på det, Bjarne. Kul att ha det med, Bjarne. Per-Erik Nordin, tjena Per-Erik. Och ni ser där, han är medlem, det blir en sån här stjärna då. Och hundar och husbil. Hej på det, vad kul att ni är här. Jajamän. Och så har vi Otto. Tjena Otto. Kul att du är här. Ni ser där också att Otto är medlem. Hundar och husbil kanske starta om. Ja, vi hade lite problem med ljudet här i början, men nu så funkar det. Leva med husbil. Ja, nu har vi det, ja. Jättebra. Det är så tråkigt om jag sitter och bara mimar liksom.
Och så får man berätta om allting. Så det är jättebra att ni har bekräftat att ni hör mig. Men jättekul att ni är med, Leva med husbil. Ni har ju varit med förut. Välkommen även ikväll. Och 800 med husbil per eka. Gerra Kesson, tjenare Gerra. Gert. Och ni ser där att han är också medlemmar. Många medlemmar idag. Det är jättekul, jättekul. Och funkar din bra? Din Allpowers R4000 som du köpte. Du hade lite mail till mig också som lite frågor. Hoppas den funkar bra. Får gärna skriva något. Okej. Hundar och husbil. Är det Mike? Är det du? Okej. Tjena. Om det är nu Mike som jag installerade och spridit faktiskt idag på många Facebook-grupper angående den installationen jag gjorde i din bil. Är det du Mike? Jag kan tänka mig att det är det. Bra. Kul. Hej, jag har inte anmält mig. Lyssnar ändå? Ja, absolut. Det är bara att lyssna. Hur mycket? Det är ju så. Man behöver inte vara engagerad eller någonting. Man kan ju sätta sig tillbaka och lyssna på liven. Absolut. Inga problem. Hundar och husbil. Hur långt bort kan en Global Link sitta från övrig blåtandsenheter? Vad tänkte du? Alltså blåtanden, den räcker ju. Ja, vad ska man säga? Skulle känna att 15-20 meter ifrån Global Linken då kan det vara med telefon och få kontakt med Global Linken. Sen finns det en extern blåtandsmässigt om man säger så till telefon. Där ska det vara nog max 15 meter skulle jag tippa på. Och vi kan ju prata lite om Global Linken. Global Linken är ju en produkt ifrån Victron Energy, vilket samlar in data ifrån smartshunten, ifrån smart solar, regulatorn till solpanelen. Det kan vara olika produkter ifrån Victron. Samlar in datan, skicka datan via 4G. Det är Global Linkens primära funktion då. Skickar via 4G till en portal på VRM, en Victron Remote Management. Så att var 15 minut så skickar han ifrån husbilen så du kan läsa av batteristatus, du kan läsa av hur mycket sol som solpanelen tar emot och så vidare. Och i Global Link så finns det lite andra funktioner med, men det är ju den primära funktionen där du kan vara på jobbet och logga in på webben på portalen då med ditt inlogg, och så kan du läsa av hur husbilen har det med batterikapaciteten, och det går att koppla dit Ruvitags till Global Linken där du kan läsa av temperaturen, luftfuktigheten, och allt kan du läsa av på distans då. Så om husbilen är vinterförvarad någonstans så har du full koll med Global Linken. Allt ifrån temperatur, luftfuktighet, batteristatus och de andra produkterna som är kopplade då. Och det är ingen kabeldragning eller någonting, utan det är en väldigt enkel och hanterlig installation. Global Linken placerar man gärna lite högt så att signal till 4G kommer in. Annars så sätter man dit en extern antenn, går också att köpa till. Global Linken ska ju då ha spänningsmatning plus och minus. That's it. Sen gör man en konfiguration att hämta in datan via blåtand ifrån smartshunten, smart solar, solcellsregulatorn, Ruvitaggen då, som är sensor som kan kopplas till, som mäter då temperatur och luftfuktighet, och sen så skickar den värdet till var 15 minut så skickar den ett paket med data till portalen på VRM, så du kan sitta på jobbet och kolla hur husbilen har det, eller sitta hemma om husbilen är vinterplacerad någonstans. Så Global Linken
rekommenderar jag starkt. Och du behöver inte ha någon wifi-kontakt utan den går via 4G då. Och den är prepaid i 5 år. Det är ingen abonnemangsavgift eller någonting sånt. Och det är väl egentligen, är ni intresserade så why not? Jag lägger en länk här på Global Linken till er. Jag har installerat många Global Link i husbilar. Dock måste jag faktiskt säga det. Den fungerar väldigt bra på iPhone. Inga problem på något vis. Jag råkade ut för en installation här i höstas med en Android-telefon. Och den var lite tokig att få kontakt med telefon ifrån Global Linken. Så att där kan jag säga, om ni går i tankar och har en Android-telefon och går i tankar med att köpa en Global Link, hör med mig först då, så kan jag kolla så att ni har en Android-telefon som funkar, så ni inte har, jag vet vilken Android-telefon det var, och så att det inte blir problem när ni handlar Global Link då. Jag skriver här och skickar en länk så kan ni läsa mer om Global Link här. Mer ska det stå om Victron Global Link 520. Så. Sen är det så här att Global Link, den är ganska rolig på ett sätt också, för att du har en funktion där som du kan ha spårbarhet. Skulle bilen bli stulen så har du så att du kan se vart den är, för den triangulerar masterna. Så att du kan gå in och titta. Och så kan du ställa också ett geofence om du hyr ut husbilen, lånar ut husbilen. Så du får ett mail när de har, om du sätter ett fence då, ett geofence, att du får högst åka 15 mil ifrån den här punkten. Så säger jag, och åker du över 15 mil då åker du över stängslet, geofence, och då får du ett mail till dig som säger att husbilen är utanför ditt område. Så då har du kollen på det. Så den funktionen finns också. Men jag la ju en länk där. Det är bara att läsa mer om Global Link. Och har ni frågor angående det så är det bara, som ni ser här, en liten banderoll med vår mailadress då. livsstil@husbilsvloggen.se. Samt besök vår Facebook, Husbilsvloggen Sverige. Det finns lite matnyttigt där. Allt runt omkring husbil och vår verksamhet finns där med länkar. Gött. Vi går vidare, men jag hoppas Mike att du fick lite angående där Global Linken, hur den funkar. Sen kommer min son här som heter The Doggy Gamer. Hej pappa, jag älskar dig. Ja, fina Gabriel. Jag älskar dig med. Så du är med på liven. Jajamän. Hundar och husbil, det är 0,2 millimeter snö i Södertälje. Okej, 0,2 millimeter. Det är bra. 0,2 millimeter. Ja, det är inte mycket att hurra för. Här är det nog i alla fall en 15 centimeter skulle jag tippa på. Som ligger på backen då. Jag tror det kom lite igår också, ett par centimeter. Men det är helt klart vinter här uppe. Så är det. Men roligt Mike. 0,2 millimeter. Jajamän. Otto. Just. Oj, nu blev det att den drog iväg. Jag ska se. Otto, du säger just nu några minus och snötäcke. Ja, jajamän. Du bor lite på kusten där, Otto. Jag förstår det. Göteborg från Bjarne. Göteborg runt 0 och snöfritt. Yes. Ja, jag ringde ju Sundlux häromdagen och snackade lite med dem. Och där var det 6+ och barmark. Så det är väldigt stora variationer, helt klart. Leva med husbil. Nej, jag hoppar ju över dig såklart. Där. Järra.
Barmark, grått, 3 till 4 minusgrader. Okej. Per-Erik Nordin, 2 centimeter snö minus 1. Jävlar. Ja, men det är väl lite så, Per-Erik, kusten där. Samma sak som Otton. Det är kust. Där brukar det finnas snö. Leva med husbil. Vi håller till i Halland, Varberg. Okej, neråt där. Ja, där har jag varit ganska mycket faktiskt. Allt ifrån konferens till kunder i mitt förra yrke. Har inte sett en enda snöflinga på hela vintern. Nämen, skrapat rutan typ 5 gånger. Men tjena. Ja. Då har ni inte haft mycket. Det är billigt där nere att bo. Det är ingen uppvärmning alls med element och grejer. Ja, nej, men det är ju stora variationer i vårt avlånga land. Så är det. Då ska vi se. Gerra, du skriver här. Har ingen husbil, har 2 pickupper. Leker i hemmet med solenergi. Ja, det vet jag att du gör. 12 volt och 220 volts omvandlare. Ja, precis. Med växelriktare där. Ja, det är kul. Och man lär sig ju så otroligt mycket när man håller på och grejer. Va? Och det är ju många som har ringt och mejlat angående att de har lite frågor och likväl som du frågade mig med vad får jag göra själv liksom i just den här biten när det gäller att bygga solpaneler och växelriktare och den Allpowers R4000 som du har köpt. Och det är en ganska relevant fråga när man håller på och grejer, för då, man brukar ju bygga på mer och sen blir man så inspirerad så man vill bara mer och så säger man så här, shit, får jag verkligen hålla på med det här? Så jag förstår din fråga, Gerra där. Så att ja, så är det. Det är kul. Det är, och det är ju så mycket energi som man, ja, om man kunde liksom förvara det på ett bra sätt. Det är ju det. Då ska vi se här. Och vart är vi? Och så kommer min son igen här. Hej pappa, jag älskar dig. Ja, jag älskar dig med. Jajamän. Glömde att jag bor i eller utanför Eksjö. Jag så glömde det här. Jag fattar vad du menar. Jajamän. Och ska vi se. Eksjö. Ja. Där var det länge sedan. Va? Det är fint där nere tycker jag. Ja. Det var ett tag sedan jag var där. Men det gillar jag. Eksjö. Ska vi se, vart var vi? Där. Bjarne. Japp, inverten vill jag ha igång. Ja, det är väl klart vi ska fixa det. Jag vet inte vad det kan vara för knas med det. Ja, jag kan varken säga bu eller bä. Men det är väl klart vi ska kolla på. Är det en reklamation så byter vi det. Det är inget konstigt med det. Samt lite nytt. Ja, ni pratade ju om en stereo sist. Och ni kanske kommer på mer. Jag vet inte. Ni är hjärtligt välkomna. Det hoppas ni förstår. Jag återkommer med en bokning framöver. Ja, men gör så. Absolut. Jag säger ett väldigt bra köp med Allpowers R4000. Ja, absolut. Det är vad ska jag säga, som jag sa i videon, en mästare av mästare. Det är en stor pjäs, men den gör själv för att vara stor också. Den har mycket kapacitet i batteri, litiumbatteriet och uteffekt på 4 kilowatt med en peak upp till 6 kilowatt, alltså 6000 watt. Ja, nej, men det är jättekul att du är nöjd. Det är jättekul för att det är en jättebra pjäs. Och det är ju alltså både för, den väger ju 45 kilo den där R4000 från Allpowers. Så den är ju lite tung, men den är ju finurlig för den har ju sån här resväskehandtag som man drar fram och så kan man ju rulla den lite. Så den är ju väldigt behändig på det viset. Sen har du råkat, eller har du gått in mycket i menyer, Gerra? Jag vet inte om man ska säga Gerra eller Gerra, men
Har du varit inne mycket i menyn? Har du fått upp att den säger att den ska uppgradera någon mjukvara? Du kan skriva det om du har varit med om det. Bra, men det är helt klart ett bra köp. Det är ju så. Hundar och husbil. Det räcker bra det. Inga problem. Global Link är inom husbilen. Japp, Mike är här och mycket nöjd. Det var kul att höra. Har ni varit ute mycket, Mike, med husbilen efter installationen? För det var ju ganska sent på hösten vi installerade mycket åt dig. Med solpanel och ja, det var ju väldigt mycket. Var ni ute efter det? Eller blev det så att ni åkte hem och så blev det vinter? Men vad kul att ni är nöjda. Det är jättekul. Och yes. Vart var väl den här kommentaren bara hoppar? Där är vi. Man blir torr i halsen när man tjötar. Då sa, leva med husbil. Då ska vi säga, Fredrik, Serbo GX är ju bra, mycket bättre än Global Link. Ja, både jag för- och nackdelar gällande Serbo. Har haft dem båda. Har idag Serbo. Den kräver lite annat. Ja, exempelvis Wifi. Men helt annan grej, dyrare än den. Vad står det? Den kräver lite annat, exempelvis Wifi, men helt annan grej, dyrare är den, men kan så mycket mer, men kräver kabelanslut. Ja, jag menar det. Det är precis det jag menar. Det finns för- och nackdelar. Serbon, alltså om du ska köpa Sunlux litiumbatteri till exempel, så är den direkt kompatibel med Serbon. Du får in den. Och mycket enkel att koppla skärm till den och så vidare. Koppla in tankar och givare och så vidare. Så vill man bygga ett system, absolut, jag håller med dig, leva med husbil. Den kräver ju då Wifi. Det som jag menar med Global Linken, om vi nu ska jämföra Global Link med Serbo, så Global Linken behöver ingen Wifi. Och den drar väldigt lite, den drar 20 mA när den är igång, aktiv så att säga. Så den kan mycket väl stå och skicka, om du har en vinterförvaring med husbil och så vidare, där du inte har Wifi, för att du har stängt ner allting och allting är off, men den här har ju 4G i alla fall, så att den skickar ju då informationen då och drar ju så pass lite som 20 mA. Så det finns för- och nackdelar, och ska man installera, det beror helt på hur händer man är och hur mycket teknisk kunskap man har och syftet framförallt. Men jag menar, Global Linken är så mycket enklare, precis som du skriver där, och du har haft båda två, så du förstår mycket väl vad jag menar. Så att den biten med Global Linken är en enkel produkt om man bara vill ha informationen ifrån husbilen till en VRM-portal. Serbon är mer komplex, som innebär att du behöver Wifi, samt så har du så mycket mer funktioner som du kan koppla till Serbon, precis som jag sa med Sunlux batteri, displayer, tankgivare, you name it. Och det går att Raspberry Pi, det går att greja så mycket runt den. Så att absolut. Och den är lite dyrare, och kräver kabelanslutningar. Jajamän. Men som sagt, det är två egentligen, Global Linken mycket enklare, helt klart. Och sen beror det helt på, en lekman liksom kan köpa en Global Link utan problem. Jag har guidat många kunder genom telefon hur de konfigurerar upp det, och sen så funkar det. Så att det finns lite för- och nackdelar. Men jag håller med, absolut, leva med husbil, den är bra, Serbon.
Reino, hej gubben. God kväll, kom hem nu. Ja men hej Reino. Hoppas det allt är bra och att du är frisk. Det var länge sedan vi pratades vid. Tänker ofta på det faktiskt och undrar hur du har det. Ja, det var ett tag sedan vi träffades. Det är sånt här ett möte som man minns faktiskt. Bara klicka. Det har jag med mig. Nej, men hoppas det är bra med dig Reino. Kul att du är med. Nice guy. Ännu en medlem som är med på dagens live. Jättekul. Ska vi se. Tjena, har dagen varit bra? Tack, ja faktiskt. Ja, jag har väl jag har grejat lite bakom datorn här och ja, jag har packat ordrar och det har varit lite marknadsföring. Jag har anslutit mig till lite Facebookgrupper och berättat lite och delat Mikes installation, Mike som är med på liven ikväll, om ja, bara egentligen inspirera hur man kan ha och vad det finns för produkter och så vidare. Så dagen har varit bra, absolut. Det tycker jag. Hoppas din har varit bra också, nice guy. Bra, leva med husbil. Då ska vi se här. Jag har Mopeka gasavläsning och färskvattenavläsning samt alla Victron-prylar. Kan byggas ut bra länge. Ja, absolut. Jag håller med, leva med husbil. Och har man det intresset så är det absolut servo man ska inhandla. För att koppla ihop anslutningar, precis som du skriver, som jag sa, olika tankar, färskvatten, gråvattentank, givarna och vad skrev det mer där, gasavläsning. Ja. Och Mopeka, den är bra, den är jättebra. Ja, som sagt var, serbon och sen faktiskt som jag berättade här, att Sundlux litiumbatteri får vi in också. Så man kan läsa av den. Då ska vi se. Hundar och husbil, Mike. Yes. Inte varit ute, men testat en del med 2 kW invertern och airfryer. Funkar fint. Ja, men vad bra. Gött. Ja, nej, men det är väl klart det kommer funka. Absolut. Men jag förstår det blir sån här. Först är man glad i hågen när man har installerat och sen blir det lite antiklimax för att oj då, nu ska vi ställa undan den. Men det blir väl jättehärligt att ta fram den och det är klart, allt är färdigt. Bara ut och rulla. Så att det förstår jag. Det ser ni säkert fram emot. Men vad fint att ni har kollat lite med att invertern och funkar. Jajamän. Då ska vi se här. Per-Erik Nordin. Vilken värme är tolerant i ellådan där all elektronik sitter? Oj, nu förstår inte jag din fråga, Per-Erik. Vilken värme är tolerant i ellådan där all elektronik sitter? Du får gärna skriva om lite där, Per-Erik, för jag förstår faktiskt inte vad du menar. Är det en gräns ungefär som är, vilken gradantal som är typ en gräns för elektroniken i ellådan innan prestandan och sånt faller? Jag skulle vilja säga runt 40 grader då, men skriv gärna lite mer, Per-Erik, så att jag förstår vad du menar, så att jag svamlar i mina tankar med ett svar här. Yes. Okej, då ska vi se här. Där var vi. Leva med husbil. Fredrik, håller med dig. Varje produkt har sitt, helt klart. Ja, absolut. Och det är därför jag brukar prata med kunder inför
installation och bolla idéer. Vad blir bäst för dig? Vad har du för behov? Frikampar du mycket? Ja, det finns ju så mycket som jag behöver lyssna av ifrån kunden. Så att, för att Victron Energy har en produktflora, en produktportfölj med många produkter med olika syften och funktioner. Så att det här med Serbo och Globalinken är en. Vilken ska jag ha? Ja, det beror helt på behovet. Och inverter, vilken watteffekt ska jag ha på invertern? Ja, vad har du för behov? Och det är viktigt, och just det här Victron, när någon ska börja, om jag säger så här, att när någon ska börja installera saker i husbilen, så brukar jag säga det att hålla sig till ett märke, för att de kommunicerar ofta med varandra, så att man inte handlar en 230 volts laddare CTEC och sen går man och handlar en DC-DC-laddare som är Victron och så handlar man något annat märke. Då har man missat poängen med att man kan sy ihop, låt säga Victron Energy, där vi kan sy ihop smart solar till exempel, reglatorn då, med smartshunten, med battery temp sense, med DC-DC-laddaren Orion XS, ett internt nätverk där de kommunicerar internt för att optimera laddningen då. Så att när alla är aktiva så pratar de med varandra bakom kulisserna. Det är sånt som jag då ställer in och sen är det klart. Sen sköter de där. De pratar med varandra angående temperatur, spänningsfall, laddningsstatus på batteriet. Allting sköter de. Och det är det som är saken, att man missar själva poängen när man har olika märken då. Så det brukar jag vara ganska tydlig med och förklara för kunden och vad de har, och just Victron Energy som jag är installatör för, där det finns många fördelar, precis det som jag var inne på, samt att ja, det finns mycket fördelar där, det är 5-årsgaranti och så vidare, det är en bra produkt, den har varit på marknaden länge, samt så brukar jag få frågan också om just den biten, ja, om ni handlar på vår webbshop direkt för egen installation, ja då har ni ju direkt min support om ni handlar ifrån oss på vår webbshop. Precis som Mike pratade om här, en Globalink, ja hur ska jag konfigurera den här och så vidare. Ja, skicka ett mail till mig eller ring mig så kommer jag att supportera och berätta hur man ställer in den. Och därav så ligger priset lite högre på vår webbshop än att man går ut på Amazon, köper en smartshunt för 1200 spänn. Ja, men det finns ingen eftermarknad. Du får ditt inköp men sen. Ja, det är lite det som är skillnaden då. Men Victron Energy har ju funnits väldigt länge på marknaden. Började som en båtmiljö. Så att den är ju uppväxt i en tuff miljö. Och under de åren jag har installerat så har jag haft en Globalink som reklamation. Men det var inget fel, precis som jag sa förut. Den hade problem med blåtanden till just en Android-telefon. Det var en Android-modell som den inte kopplade upp som den skulle. Och nu pratar jag Victron produkterna. Jag har haft en DC-DC-laddare Orion TR 30 ampere som också hade lite problem med blåtanden. Men annars har det inte varit någonting. Och det säger mycket. Och speciellt jag som installatör, jag vill ju ha produkter som fungerar. Jag vill ha där jag kan lita på produkten, för annars får inte jag ett helsike liksom att hålla på, reklamera, fixa, dona, utan gör jag en installation, sen ska det funka. Så att därför har jag valt Victron Energy, för att de är stabila, de är trygga.
Eh, mycket säger när man lämnar 5 års garanti på sakerna, och det är samma sak som Allpowers. Jag har också gått in i den med det syftet att det är en bra produkt. De lämnar också 5 års garanti. Sunlux litiumbatterier, 5 års garanti. Det är viktigt för mig som installatör att jag känner att det finns trygghet i saker. Det är stabilt. Ja, jag vet inte varför jag kom in på det, men jag pladdrar ju som vanligt. Ja, men vi går vidare. Då ska vi se. Behöver lämna, säger hundar och husbil Mike. Stort tack för ikväll. Beställer en Global Link framöver. Gör så Mike. Beställer den hos oss så vet du. Det är bara att ringa ifall du vill ha supportguidning i installationen. Och det är en väldigt simpel installation. Det är plus och minus som du sätter ifrån batteriet då, till Global Linken. Kabel och allting finns med. Det är 2 ringugglor som ska på, en på plus och en på minus. På plussen så är det redan färdig avsäkring. Så att det är bara skruva upp med skruv Global Linken, anslut spänningen plus och minus med den kontakten, så allting följer med. Och sen så inhämtar man datan ifrån sin husbil där Victron-produkterna finns. Du kanske har en smart shunt och du har en smart solar, Orion XS, DC-laddare, smart battery sense, och sen så går man ju ut och skapar ett konto på webben så att du kan logga in. Och sen så på webben där på VRM-portalen så på Global Link så har du ett ID-nummer som du anger i portalen. Sen börjar den sända och så får du upp värdena på webben. Så funkar den. Bra. Men det vet du Mike, det är bara att höra av dig. Det är bara att beställa en Global Link. Nice guy. Tänker du och Elinor köpa husbil i framtiden? Ja, det kan du skriva upp att vi ska. Jag går i tankar, men jag tror så här i år. Det är 3:e året jag kör verksamheten nu, och i år så är det faktiskt mycket som kommer att hända. Så det vi känner nu, vi kör hela sommaren och trycker på med verksamheten, alltså företaget Husbilsförlagen Sverige. Och sen får vi se lite senare. För att första året är alltid nollning, andra året etablering, och 3:e året så visar det sig vilket resultat det blir av vad ska man säga, företaget. Så att i år så har jag en forecast. Det är mycket bokningar, och jag har förberett mig också med en medhjälpare som kommer att hjälpa mig. Inte jobba ensam utan under min övervakning. Så att det är, i år så är det spännande, men absolut så ska vi skaffa en husbil i framtiden. Det ska vi göra, det är inget snack om saken, för vi älskar husbilslivet. Just nu så är det de här bitarna att man behöver, det är fokusering på att få igång ett företag, och då får man lämna lite saker åt sidan. Men sen så är det så, vi har ju haft husbil i, det blev väl 12 år tror jag totalt innan vi flyttade hit och startade företaget. Och det är många gånger man saknar den, men det är ju också det här, har man någonting så ska det underhållas. Och en bil som står still, det är inte bra. En bil ska röra på sig, motioneras, bromsar alltihopa, bodelar ska ventileras. Och jag måste erkänna att det är ganska skönt när du har mycket jobb och du är fokuserad på kunder, att släppa att just det, jag måste iväg och köra en bit så bromsen inte låser sig, eller you name it. Men absolut nice guy. Det ligger i vår målplan att vi ska ha en husbil. Så är det, för det är frihet på hjul. Absolut. Leva med husbil. Har du monterat battery sense till Sunlux Litium? Nej, det har jag inte, för det behövs inte på det viset. En battery sense
Den mäter ju, det är ju, för ni som inte vet, det är en liten puck som man sätter vid batteriet, plus och minus, och sen så sänder den blåtand till övrig utrustning och den här lilla pucken av battery sensen mäter temperatur och spänning. Och temperatur är oviktigt när man har litiumbatteri. Har man ett blybatteri så är temperaturen viktig, att veta vad temperaturen är vid batteriet. För vid låga temperaturer, höga temperaturer vid batteriet, så justerar, låt säga, smart solar, regulatorn, sin laddningsspänning beroende på temperaturen. Det är en koefficient, en faktor som den här Battery Temp Sense skickar information, precis som jag sa förut, bakom kulisserna via VE, internt nätverk. Och det behövs inte på litiumbatteri. Men det kan vara så att du har långa kablar. Låt säga att du har regulatorn i ena sidan av husbilen och du kan inte ha den nära batteriet utan den måste sitta där. Och sen har du långa batterikablar från regulatorn till batteriet, bodelsbatteriet. Det blir resistans, motstånd i den här långa kabeln, vilket ger spänningsfall. Så regulatorn säger att den skickar 14,2 volt. Och batteri tempsensen säger och tar emot, det blir som en målvakt då. Han tar emot 13,8. Då har du 0,4 i spänningsfall från 14,2 till 13,8. Vilket han rapporterar då, den här målvakten, Battery Temp Sense, till regulatorn som justerar att höja spänningen då, laddningsspänningen, så att det blir korrekt. Så att det beror helt på, men jag har inte använt en Temp Sense till ett litiumbatteri på det viset, utan det är när jag ska ta hänsyn till långa kablar som man kan sätta en Battery Temp Sense. För temperaturen spelar ingen roll på det viset för laddningens skull. Den har ju ett inbyggt i BMS, så att är det under nollan och du inte har en power-up, warm-up funktion, så stänger den för laddning. Yes. Bra, nu är det bra frågor här. Jättebra frågor. Ska kolla lite här vart vi ligger. Vi ligger bra till med gröna lampor, det ser bra ut. Ja, Per-Erik, just det, vilken maxtemperatur ska man hålla sig under? 40 grader alltså. Ja, det skulle jag vilja säga. 40 grader är bra. Om du tänker en DC-DC-laddare blir väldigt varm. I alla fall Orion TR, den äldre DC-DC-laddaren från Victron. Den blev väldigt varm, den blev nästan obehagligt varm. Så ventilation, för att prestandan på en laddare försämras radikalt med temperaturökning. Så vill du ha en schysst laddning på sommaren, så skulle jag nog vilja säga att tekniklådan, eller vad man ska säga, kallar det för, där man har mycket laddare, batterier och så vidare, behöver ha någon typ av ventilation. Va? Man kan sätta datafläktar och så vidare, bara man får lite skjuts på luften, så det blir ett byte. För att blir det för varmt där, då mister man prestandan. Och blir det för varmt där, då stänger laddaren av sig. Och det kan ju vara väldigt varmt i en sommar liksom, på varma dagar. Så att ja, det är bra att man kan göra 2 hål till och från luft, så att man trycker och får lite omsättning på luften. Så ja, 40 grader. Det är samma sak som jag har ju den här fläkten på webbshoppen, som jag har en liten temp strömbrytare som aktiverar kretsen när den når 40 grader.
Så den sätter igång fläkten när temperaturen då, det blir som en strömbrytare. När det når 40 grader, då går fläkten igång. Så att, ja, 40 grader, det stämmer. Det skulle jag nog vilja säga är ett bra riktmärke. Då ska vi se här. Nice guy säger okej. Bra. Yes. Där, Per-Erik Nordin. Har du några träffar där man kan diskutera teknik och inställningar i år? Eller ska man boka tid på egen hand? Ja, Per-Erik, bra fråga. Inget planerat om någon träff, utan det är mer här på forumet, liven, där vi kan ha just de diskussionerna gällande teknik och inställningar. Sen har jag kan ju hänvisa till många YouTube-videos, lite grundinställningar på smartskjunten och så vidare. Men vill man vara mer specifik, ja, det är lite det som jag gick ut med här på det var väl igår tror jag, va? Söndags, som jag lämnade publicerade en video där jag faktiskt har begränsat med tid och jag måste faktiskt titta på och prioritera, för det kommer in väldigt många mejl och ringer och vill ha hjälp, och jag vill hjälpa, men jag behöver prioritera. Men det är ju så att då får man ju bli medlem, vilket jag ser att du är, Per-Erik, så att det är lugnt. Men de bitarna är ju, om det är någon specifik inställning du tänker på, så är det nästan bäst att skicka ett mejl bara, där vi tar det specifikt då. Så att annars är det ju liksom på den här forumet då, där vi kan diskutera. Det kan ju vara allt ifrån smartskjunten som kan vara lite krånglig som lekman att förstå. Så är det ju. DC-DC-laddaren, den kan också vara lite krånglig att förstå funktioner, och speciellt om man har en smart generator, för att det är ett trockel att tuna in den så att den inte stänger av sig och så vidare. Men när det är specifika frågor så hänvisar jag först att bli medlem på YouTube-kanalen, och efter det så ta kontakt via mail då, angående den specifika frågan. Gött! Nu har jag pratat. Men som sagt, jag brukar alltid säga det i början av livestreamen, att när klockan börjar närma sig 9, ja, då har man kommit igång. Och det är ganska intressant, för det blir vad vi gör det till. Och den här gången så blev det mycket mot lite Global Link, inverters och ja, och värme som du nämnde där, Per-Erik, elektronik. Och det är jättekul. Det är jättekul. För det är lite den här biten att man vet aldrig åt vilka håll det går. Och som jag sa, det är inte jag kan, det är alltid någon som kan och dela med sig av information och kunskap. Det blir lite som Nice Guy frågar om vi ska ha en husbil i år. Vilket jag säger då att vi har full fokus i år. Det kommer bli ett väldigt intressant år med återkommande kunder och nya kunder. Ja, som sagt var, jag vet redan, har ni tankar på att vilja ha hjälp, så ber jag faktiskt att höra av er redan nu. För att jag märker ju det i kalendern, dagarna äts ju upp av bokningar rätt fort. Och mars är snart här, sen är det april, ja, sen är det full action. Och jag vet ju hur det var förra året runt Classic Car Week där i Rättvik. Alltså det är festival och det är många som är, det var mycket jobb kan jag säga, men mycket roligt också, mycket relationer, mycket vänner som har skapats, och det är därför jag ser fram emot i år, och där jag faktiskt har byxat mig lite här med en medhjälpare som kan hjälpa till för att jag kan möta era önskemål. För förra året så blev det så att det blev lite lång väntetid och så vidare. Nu ska vi se här.
Eh, Per-Erik Nordin, när man laddar med extern laddare sätter man jordkabeln på shuntens pool så den mäter rätt. Yes, Per-Erik, jätteviktigt, jätteviktigt. Om du kopplar dit en extern laddare så måste den gå via smartshunten om du har en smartshunt, för annars så kommer den att missa allt som går ur och i batteriet via den här laddaren. Utan allt ska gå i serie så det flödar igenom shunten. Så det är rätt och riktigt. Yes. Otto, nu längtar vi efter våren och tar fram husbilen. Ja, härligt. Jag är kanonnöjd med stereon och köra med en extra kamera som backspegel då trafiken är kanon med uppsikt bakom bilen. Härligt Otto, jättekul att höra att det blev en bra installation och att du är nöjd. Den stereon är ju jättebra. Den kan ni hitta på vår webbshop. Den Otto pratar om att han är jättenöjd med. Sonys bilstereo. Och sen installerar vi en backkamera då. Då har han nu 2 stycken där han kan använda en backkamera som backspegel då. Och en kamera för att se när han backar. Gött! Vad är det roligast att installera en husbil tycker du? Ja, bra fråga. Ja, roligast. Ja, men det måste jag nog säga. Jag har ju gått ut med någonting som heter Smartpaket. Det är 3 produkter, vilket gör en väldigt otrolig skillnad för husbilsägaren. Det är smartshunt, smart solar och smart battery sense. När du har ett blybatteri med de här 3 produkterna, precis som jag sa, det är ett internt nätverk, de pratar med varandra. Tryggheten för kunden att kunna läsa av allting med smartshuntens funktioner och övervakning av batteriet. Det är nog det roligaste att installera för att få se kundens glädje att kunna vara trygg med sin husbil. Så formulerar det. Så tycker jag. Tack för ikväll och intressanta frågor. Kör snyggt. Detsamma Reino. Ta hand om dig. Leva med husbil. Tack för ikväll Fredrik. Bra som vanligt. Ja, tack själv. Du kommer med jättebra input och frågor. Tack själv. Gerra, tack för ikväll. Yes. Vi avslutar där precis klockan 9 nu. Ta hand om varandra och precis som Reino sa här, kör snyggt. Men framförallt, ta hand om varandra. Hej då!